Så. Här eller? Här, lägg ner den här. Här blir det då. Fy satan. Fan vad skönt. Bra. Hur kan den ligga här? Sen om någon skulle hitta den mot förmodan, då kommer de ju garanterat tro att det är Tonys jaktlag som har gjort det. Ja, det har du rätt i. Yes. Eller så lägger vi den här och sen visar vi vid att den ligger här. Varför då? Ja, men då kommer man ju tro att det är Tony som har skjutit den. Och sen, vad tror du händer då? Då kommer man ju liksom te sig mot mig för att få tröst och så. Fattar du? Just det. Alltså Ida blir kär i mig och så sen kommer ju typ Tony tappa jaktlicensen sin. Det blir för fan två flugor i en smäll. Just det. Bara en tanke så där. Fast no, det, nej, det blir tre flugor blir det. Va? Ja, det blir tre flugor i en smäll. Nej, det blir inte tre, det blir två flugor. Ja, men det blir tre. Nej. Men, jo, första flugan, du och Ida blir kär, sen licenserna och sen blir jag och Idas kompis också. Nej, Billy, det blir för rörigt om det ska vara tre. Men lyssna på mig nu, Leif. Nej, jo, men fast Billy slutar. Vi blir kompisar. Jag och Ida, vi blir vänner, inget mer. Då blir det tre flugor. Första flugan, du och Ida blir kär. Andra flugan, licenserna ryker från Tonys jaktlag. Tredje flugan, jag får en vän. Eller Ida.